Ja, nu drar det igång slutspelet och febern stiger ju också hos oss här på SVT när vi nu närmar oss de verkligt stora höjdpunkterna på säsongen. Vi är med i slutspelet nu i första kvartsfinalen med matchen mellan Edsbyn och Villa. På förhand känns ju det som en ganska öppen historia. Det ska bli väldigt spännande att följa den serien. Vi är med också vid ett semifinaltillfälle och framförallt, det här leder ju fram till finalerna, de stora höjdpunkterna på ny arena, Tele 2. Vi sänder förstås från damfinalen först på fredagskvällen och sen från den stora herrfinalen då. Jag säger stora, inte för att vara diskriminerande mot damerna, men det här är ju ett av de stora traditionella evenemangen som finns i svensk idrott och därför är vi så väldigt glada att det är tillbaks hos oss på SVT. Vi vill väldigt gärna kunna visa publiken det där och ser oerhört mycket fram emot sändningarna på lördagen den 14 mars. Vilka lag det blir, ja det vet vi inte ännu, men oavsett vilka det blir så vet vi en sak, nämligen att det blir en folkfest och det hoppas vi kunna förmedla i TV också.